Hallå, hallå. Kristoffer från Guiden om elbil här. Idag är jag i Göteborg och jag befinner mig utanför Nios hus här. Där de ska avtäcka två nya modeller idag. Vi har kombiversionen av Nio ET5 och sen har vi nya EL6 också som ska lanseras här ikväll. Och här bredvid mig ser ni just nu kombiversionen av ET5-an som ska avtäckas. Och det finns ju inte så mycket att göra än att gå in och parta loss här och vänta på att de ska göra just den här avtäckningen. Självklart ska ni få vara med på det. Det här är alltså nya Nio ET5 Touring kombin som vi alla har väntat på. Den är i premiumsegmentet och Nio menar på att det är en av de första i segmentet. Och jag är väl beredd att hålla med. Porsche Taycan Cross Turismo är väl kanske inte i... Den är väl ett steg uppåt. Den har 11 kW AC-laddning, 140 kW DC-laddning om man har det lilla batteriet på 75 kWh. Eller 125 kW DC-laddning om man tar det stora batteriet på 100 kWh. Men eftersom det är Nio så har den ju också batteribyte som standard och det är ju det de vill att man ska använda sig av. Med det lilla batteriet så kommer vi 435 km VLTP och med det stora batteriet kommer vi upp till 560 km enligt VLTP. Men bagageutrymmet då, det som är intressant, den är på 450 liter och det är ju väldigt sluttande här. Det är lite Volvo V90-sluttning på en Volvo V60-kaross, jag tror att de förlorar lite på det, men det ser snyggt ut. Fäller vi alla sätten så är det 1300 liter och vi kan fälla dem i 40-20-40, det är himla trevligt. Dragvikten ligger på 1400 kilo så att vi får ju dra vårat släp så, men vi kanske inte våra husvagnar. Maxlasten på taket är 75 kilo. Och den här bilen ska gå och beställa från och med idag, ska levereras till de första kunderna Q4 i år. Och när en pressbil finns för att köra så kommer jag naturligtvis göra det på kanalen också. Får ni prenumerera om ni inte redan gör det. Himla fin bil. Verkar väldigt gott om utrymme i baksätet tycker jag. Det är inga större problem att sitta där. Även i fram så känns det rymligt och trevligt. ET5 är ju lite mindre än övriga bilar. ET7 som jag har kört på kanalen tidigare är ju en stor sedan. Det här är ju baserat på deras lilla sportsedan. Men jag måste säga att de har lyckats bättre med utrymmet i kombivarianten än vad de har gjort i sedanvarianten. Kvalitetsmässigt så är det ett steg ner, det märks, men det är ju inte ett steg ner särskilt långt. Man tar betalt och på 576 000 kronor exklusive batterier, så att då måste man ju kunna rättfärdiga det. Och jag kan nog bara så här spontant känna att det kan nog vara rättfärdigat. Sen har vi ju det här med batteriet, att det tillkommer. Men jag gör så att istället för att rabbla alla siffror så kastar jag upp det på skärmen här så att ni ser det. Vilka olika alternativ som finns mellan 75 och 100 kWh batteriet. Ser mycket fram emot att få köra den här bilen. Gör ni det också? Kommentera nedan vad ni tycker. Men innan vi lämnar Nio ET5 Touring så tänkte jag att vi skulle ta ett snabbt snack med en av personerna som har designat den här bilen. Hallå, vem är du? Ja, Andreas Nilsson, designchef på Nio i München. Du gjorde en liten presentation här innan och berättade att kombi är ganska svårt att designa. Vad är det som är svårt med kombi? Vad är det som har tagit sån tid? Ja, det är avvägningen mellan funktionalitet och utseende såklart. Man vill ju att den ska vara vacker och snygg, men den får inte vara helt opraktisk heller, för då tar det bort syftet med att göra en kombi. Sen är det också aerodynamiskt mycket svårare än sedan, för du får luftturbulens runt bakstammen där. Så man måste jobba mycket med spoilers och små steg och grejer, sådana här teknikaliteter. Kvaliteter som man kanske inte tänker på som kund. Har du något exempel på vad det är ni har jobbat med här för att få till en bättre luftmotstånd eller så? Det är lite ett vanligt knep som många gör, men
Det syns knappt här nu, men det är en liten svart panel under spoilern där som knyter ihop spoilern och sidan på rutan där. Som drar bak kanterna. Visuellt syns det inte, men funktionellt då, så blir det mer upprätt baksidan. Vem är den tilltänkta personen liksom, när ni har designat den här bilen? Vem har designat bilen för? Eller så? Vi tänker väl att det är ett par som bildar familj och precis i startgroparna på att bilda familj. Små barn inte har det här enorma behovet som SUV. Eller om man har större barn men man verkligen uppskattar och körglädje och vill ha en dynamisk bil. Så då är den här bilen perfekt för den personen. Stort tack! EL6. Här har vi 9 EL6 som är mellan SUV:en får man väl säga. Det är den här som ska kriga med Tesla Model Y. Och varför ska du välja den här då? Ja, för att den är mer premium. Den är roligare att köra och i alla fall enligt 9. Den har massa smarta funktioner och dittan och dattan. Den börjar på 769 000 kronor för det 75 kWh batteriet eller 879 000 kronor för 100 kWh batteriet. Men vill man inte köpa batteriet utan hyra det istället så är det istället 639 000. Och sen är det ju diverse premium, prenumerationstjänster förlåt, som finns på den här bilen också. Laddningen här är 11 kW AC-laddning, 140 kW DC-laddning med det lilla batteriet och 125 kW DC-laddning med det stora batteriet. Och med det lilla batteriet så kommer vi upp till 406 km medan vi kommer upp till 529 km med det stora batteriet. Även den här bilen får dra, tack och lov. Då är det 1200 kilo så det är lite mindre där faktiskt. Bagaget är däremot större, 579 liter ända upp till 1430 liter om vi följer sätena som är 40, 20 och 40. Sitter man bra? Ja, tycker jag faktiskt. Det är bra takhöjd och jag tycker även utrymmet fram till och sånt där känns bra också. Inte jättelågt heller liksom här utan det är ganska högt här. Så, lite kortare ben, alltså lite mer normallång. Så. Men ni och jag är ju som sagt mer än bilar och deras power swap-stationer börjar ju dyka upp lite i landet här nu. Och ikväll så annonserar de också att det kommer tre nya, den här gången i Stockholmsområdet. Och här har jag fått snacka lite kort med Kajsa som bestämmer över de här power swap-stationerna i Sverige. Vi ska höra vad hon har att säga. Vem är du? Jag är Kajsa Ivansson Sognefur och jag är Head of Power i Sverige. Vi har ju hört lite nyheter här ikväll gällande just era power swap-stationer. Vad är det som ni släpper ut idag eller berättar? Ja, äntligen har vi då fått dela nyheterna som många har frågat. När kommer de första stationerna till Stockholm? Och vi kommer nu öppna här under sommaren en station i Enköping, en station i Frihamnen i Stockholm och en station lite norr om Stockholm i Arlanda stad. Så tre stationer. Och det som är också nyheten det är att den första power swap-stationen 3.0-versionen kommer till Europa i Stockholm. Och vad betyder det? Det betyder, ja men det är den senaste generationen av power swap-stationer. Så det är en uppdaterad generation. Och en sak med den här är att den förra generationen kunde man swappa på 5 minuter. När man har dratt ner tiden 20% så tar 4 minuter att göra en swap. Så det är en av fördelarna. Och varför vill man korta ner det så mycket som möjligt? Så man vill ju att swappen ska gå så snabbt som möjligt, vara så effektiv som möjligt och det blir bättre för användaren helt enkelt. Så det är en viktig faktor för de flesta. Men om man kortar ner den tiden, då borde också fler kunna ladda per timme, tänker jag. Ja, precis. Då ökar man också flera som kan swappa i. Så man står ju mindre i kö om det är kö. Och precis, så att det är fler som kan swappa. Och jag kan tillägga också att i 2.0 så finns det plats för 13 batterier, men i 2.0 har man plats för 20 batterier. Så det är fler, mer kapacitet där också. Då gissar jag att ni tänker att det kommer bli lite mer kunder närmare Stockholm här nu då. Det hoppas vi på. Tack så jättemycket.
Ja, som ni ser så pågår partyt för fullt här inne fortfarande. Mitt tåg går snart tillbaka till Stockholm, så att jag ska börja avrunda här. Berätta gärna och här nere i kommentarerna vad tycker du om de här nya bilarna, och så hoppas vi såklart att jag snart kan få provköra dem också. Jag vill också rikta ett enormt stort tack till Kristoffer på Altom Elbil som faktiskt gjorde den här videon möjlig, med tanke på att på tåget ner idag så blev jag av med min utrustning, eller större delen av den i alla fall. Så extremt stort tack till Kristoffer som lyckades rädda situationen med utrustning, så att jag faktiskt har någonting att spela in med. Ha det så fint, så hörs vi i en annan video.